10:37:10, kom. Vänta, sjunka lite här också så går det lite bättre. Ja, ännu stannar han. Han skiter du då? Ja. Det här är vårdslöshet i sjötrafik och det har vi dokumenterat. Ja. Ja, det var ju... Kolla här, det blir ju lite roligt. Ja, det här är inte ofta man ser alltså. Nej. Direkt du? Nej. Han vill verkligen undan här nu. Ja, det kommer nästa båt också och så löser han det. Och trycker de ihop honom. Du har grejer, alltså... Alltså, oj! Alltså, jag går ner lite djupare på honom när han kör sig. Det är ju fantastiskt. Han har inte ger upp, alltså. Han har ju... Ja. Det finns ju inte möjlighet att... Nej. Han kommer ju åka dit. Ja, han gör ju det. Nu. Kom igen med 303 igen för nu. Ja. Det är rätt båt vi har. Ja, det är det ju. Ja, det måste ju. Det kan ju inte vara någon tveka. Nej. Fått tag i en rattfylla här.